Yugi växte upp ur sitt idel lagom till julfirandet i Yellowstone. Kjälken är snart är jul igen. Släkten kommer och hälsar på igen. Vi måste lägga upp ett vinterförråd igen. Under misten en pussel får igen. Snart är jul igen. Med glittergröt och juleljus, julgran och klappar till. Jag köper mina klappar själv, så får jag. Yogis första jul. Snart är det jul igen. Titta kära pappa, snart är vi där. Säger du det, Yogi? Just det, min gosse. Det är Yellowstone gammelgård. Min favoritplats om julen. Jajamän, så låt oss lustiga vara. I Yellowstone till och med. En hel vecka hejdlöst härjande och muntraktioner och en del kul till och med. Jösses, och stackars Yogi och Bobo. Kommer de missa alla läckerbitar? Vad synd. Björnar missar alltid allt julgodiset.